Jag har en underutnyttjad toalett och någon behöver en toalett. Det är perfekt. You can get home as late as you want. It's totally up to you. Skål! Välkomna hit. Jag kallar det för hemmarestaurang. Jag ordnar en middag och någon kan betala för att komma och äta hemma hos mig. Liksom. Jag kommer att vara världens sämsta hundvagn. Kom då. Kom då, Tommy. Ja, jag tänkte att du skulle gå ner till garaget. Hämta sågen. Det var den här du behövde, eller hur? Perfekt. Hur gör man egentligen? Okej. Alltså, nu lämnar jag tillbaka glassmaskinen. Tack.